Som sagt, 1917 var ett mycket kreativt år när han bodde här i Stockholm och framförallt ägnade sig åt att måla sina sjömanskompositioner. Och det här är en av de finaste av dessa målningar med de här tre vita sjömännen i en futuristisk rörelse och tre blåa pantrar som en böjer sig ner, de andra två tittar upp mot sjömännen. Och den heter Matroser och pantrar. Gahn liknar sig i sina dagböcker som jag haft förmånen att läsa i universitetsbiblioteket Lund ofta vid en panter eller ett vilddjur som ger sig ut på rovdjursjakt i nattens mörker här i Stockholm. Och då var det Berns och Berzelii park och Norrmalmstorg som gällde. Han skriver vid ett tillfälle att han går hem ensam en lördagkväll och då går han på Drottninggatan och där ser han även kärlekens prästinnor på sitt revir. Så det var olika. Man lär sig mycket när man som forskare att homosexualitet var förbjudet i Sverige till 1944. Det innebar ju inte att det inte fanns. Förbjuder man någon företeelse så uppstår det en subkultur och det fick jag lära mig då när jag började forska i Gahns liv och leverne på 1980-talet, att det fanns det i hög grad här i Stockholm. Så att denna är en av hans många målningar som är inspirerad av hans nattliga eskapader. Och jag är ju inte socialhistoriker, jag är konsthistoriker, men det är alldeles uppenbart att det har inspirerat den svenske modernist i allra högsta grad i hans måleri. Och på ett sätt som jag tycker gör honom unik i den europeiska modernismens historia. Recension i Svenska Dagbladet för någon vecka sedan, han citerade Oscar Wilde när han satt i fängelset i Reading för dömd till 2 års fängelse för sodomi som det kallades på den tiden. Då skrev han ju sin berömda Ballad of Reading Jail. Och där finns en fras, feasting with panthers, festa med pantrar. Och pantrar var alltså täckord då för homosexualitet. Och det har ju Gahn känt till. Jag kan berätta för att jag har faktiskt hans tre Oscar Wilde-böcker som han hade i Lund i början, för ungefär 100 år sedan. Det har jag fått av en god vän till honom.